Hej på er. Jag heter Christian Olsson och jag har gjort en sajt, hör här på häpna. Jag har gjort en sajt och den här sajten finns på webbkursservern och jag vill flytta den till ett webbhotell. Eh, sajten jag har gjort eh, är en liten sajt och den använder en databas också så vi kommer att behöva flytta lite filer och vi kommer att behöva exportera ut vår databas och vi kommer sedan att behöva importera databasen på webbhotellet. Vi kan väl ta och kika på hur vi går till tillväga för att göra det där. Om vi börjar med att kika på sajten så ser sajten ut på det här sättet. Det är ett medlemsregister där jag kan lägga till att Kalle som bor i, vad ska vi dra till med, Uddevalla. Vi kan väl ta en till från Uddevalla. Vi lägger till Kalle i Uddevalla. Och så får vi en ny post för Kalle i Uddevalla. Jag kan editera Hanna till exempel som har åkt från Halmstad till Varberg. Så uppdaterar vi den där. Jag kan ta bort Kalle om jag vill det och på det sättet i alla fall så fungerar den här sidan. Det är en webbsida som innehåller HTML och den innehåller CSS. Och framförallt kanske så innehåller den även en databaskoppling. Om vi tar och hoppar in i Cyberduck. Och tar kontakt med webbkursservern. Som vi ser här uppe så är det webbkursservern som jag använder mig av. Medlemmar heter tydligen, eller Members heter tydligen den här. Om vi går in i Members-katalogen. Och så kan jag då ta, ta och exportera ut de filerna som har med det här att göra. Den filen behövs inte, det är en ZIP-fil som innehåller källkoden. Och här har jag gjort någon dump också. Men det ska vi göra om tänkte jag. De här två filerna, det är de två filerna jag behöver. Det är de två som utgör det här. Så de tar jag och laddar ner. Sådär, nu har jag laddat ner filerna. Men det är ju en sak till som omfattas av den här databastabellen. Så vi tar väl och öppnar databasen med hjälp av PUP Admin. Jag är fortfarande på webbkursservern. Loggar in på PUP Admin. Jag kan kika i mina filer här och se att de faktiskt använder sig av en tabell som heter just Members. Om vi tar och hoppar in i den här så ser vi att vi har en tabell som heter Members. Det är den enda tabellen som innehåller det här. Här ser jag att här har jag mina kompisar helt enkelt. Och vad de heter och var de, de är någonstans. Jag tar och högerklickar på mina Members eller markerar den där. Så nu har jag markerat members, det vill säga alla tabeller. Hade jag haft fler tabeller så hade jag ju markerat alla tabeller jag hade behövt liksom. Men i det här fallet är det bara en tabell som innehåller mina medlemmar. Så. Med den markerad så säger jag att med markerade så vill jag exportera. Trycker på körknappen och vi laddar ner och jag får en fil som har med det här att göra. Så nu ska jag då, nu har jag exporterat ut allt som behövs. Jag ska flytta mina saker till min serverhosting. Jag har skaffat ett webhotell på en av många olika webbhotell som finns. Jag har skaffat mig ett webbhotell på One.com. Och nu ska vi se om vi kan få det här att flyta. Så. Jag börjar med att trycka på File Manager och i File Manager så kan jag då ladda upp de här två filerna om jag skulle vilja det. Men i det här fallet så vill jag använda mig av SFTP för det jag är mer van vid. Så om jag trycker på SFTP så får jag reda på vilken host jag ska kontakta, vilket username jag har och eftersom jag har gjort det här en gång tidigare så har jag redan tryckt på knappen skicka för att få reda på vilket lösenord som jag ska ha på den här tjänsten. Så jag kan, jag har till och med ett bokmärke till den, ssh.riktigsite.se är den sajt som jag vill kontakta. Så jag dubbelklickar på den och får upp en filhanterare som jag är mer van vid. Nu är jag i rotkatalogen på min riktigsite.se. Jag har lagt en favv där, det är det enda som finns. Men vi ska se om vi kan fixa till så att det finns fler saker. På One.com så finns det en kontrollpanel. Det finns på de flesta webbhotell. Under kontrollpanelen så finns det någonting som heter databasinställningar. Jag behöver veta en del saker om databasinställningarna för att det här ska funka. Jag får reda på vilken host jag ska kontakta, vilken databas jag har, vad mitt användarnamn är och om jag trycker på knappen där så får jag reda på vilket lösenord som jag har. Jag tar och fyller i de här uppgifterna om vi börjar med den här så är det inte databasen IMCH vi ska använda oss av. Utan vi kopierar helt sonika där. Och pastar in det namnet. Och sparar den filen. Nu vet vi vilket använda eller vilken databas vi ska använda oss av. Jag tar och öppnar mina två filer i TextEditOn här också. Nu kommer jag flytta det här fönstret lite grann. Tyvärr, nu ser ni inte. Jag ska flytta det lite grann nämligen för att sudda bort en sak. Nu kan ni få se den igen. Jag tror ni anade var jag suddade bort där va? Okej. Eh, här ska vi mata in vilken host vi vill använda oss av. Vilket username det är. Vilket som är vårt lösenord för att komma in. Och vad våran eh, databas heter. De här värdena får jag reda på ifrån den här rutan. Hosten som jag ska kontakta kopierar jag. Och klistrar in under host. Nästa sak. Username. Samma som hosten. Jag pastar in usernamet. Databasen. Samma som användarnamnet om det är någonting som känns bekant. Jag kopierar databasvärdet. Och pastar in. Eh, vi är nästan klara. Eh, här kan vi se hur HTML-filen ser ut, eller POP-filen rättare sagt. Det är en POP-fil som hämtar in lite bootstrap-saker. Inkluderar den här backenden. Som väljer då ut saker och ting från Members-katalogen Så då, på det sättet så funkar alltihopa. Jag behöver inte ändra något i indexfilen. Det enda jag behöver ändra är saker och ting som jag använder för att kontakta. Nu ska jag då via... Oj, nu försvann fönstret igen. Jag trycker på den här knappen. Och så dyker lösenordet upp som inte är fem stycken stjärnor. Utan det är något annat. Jag kopierar det lösenordet som jag har fått på den här tjänsten. Sparar filen. Och jag stängde av filen också så att ni inte såg lösenordet. Jag är hemskt ledsen. Sådär, nu har jag sparat alla filer som jag behöver. Så jag kan stänga av min filhanterare. Jag har nu använt mig av det nya lösenordet och användarnamnet och de andra viktiga sakerna för att det här ska funka. Så! Om vi via kontrollpanelen tittar på vår filhanterare så kan jag skicka filer med hjälp av filhanteraren. Men det är klart trevligare att använda sig av SFTP. Filerna som jag just laddade ner tar vi och laddar upp återigen. Sådär, där backend och index POP. Nu har vi alla filer som behövs om vi går till webbsidan. Och kör en reload. Okej, den har inte uppdaterat sig nu. Det är en sak till vi behöver. Vi behöver inte bara filerna, vi behöver ju även databasimporten också. Om jag trycker på POP och databasinställningar. Så kan jag då här välja vilken databas jag vill använda mig av eftersom jag bara har en databas. Så blir det den. SE är min databas. Jag vill nu importera saker till den här. Jag skulle kunna skapa tabellen men eftersom jag redan har tabellen så vill jag importera datan jag precis gjorde. Välj fil och så tar vi och väljer den här filen som vi precis exporterade ut. Så hette den. Så jag öppnar den filen. Och trycker på körknappen. Sådär, nu har alltingen blivit grönt här och vi ser att det här tog 0,0001 sekund. Ungefär så lång tid tog det. Jag trycker på members och ser att här är mina medlemmar. Och nu är allting exporterat och allting är importerat. Jag har importerat min nya tabell på riktigsite.se och här ligger värdena. Jag har använt mig av CyberDuck för att ladda upp de här backend och indexfilerna. Det vill säga allting är precis som det ska vara. Jag surfar till riktigsite.se. Trycker på reload-knappen. Det som borde hända är såklart att det är något annat som ska finnas här. Faktum är att jag har varit med om förut att när man, speciellt vid den här tiden på dagen, jag tror det är mycket som händer på One.com den här tiden på dagen, för det har hänt mig förut att vid den här tiden på dygnet, att det tar en stund från det att man laddar upp saker till det att det syns. Jag kan ta och testa en annan webbläsare. Se om det blir någon skillnad där. Surfa till riktigsite.se. Ja, den hade uppdaterat sig. Det var säkerligen något cash problem med den andra webbläsaren. Här ser vi i alla fall. På riktigsite.se. Här ser vi att vi har samma värden och jag kan nu editera att Cassandra har bytt ort och är nu i stock. Holm exempelvis. stå var rätt på Stockholm också. Uppdaterar det där och vi ser att Cassandra är i Stockholm. Så på det sättet så kan vi då göra för att flytta en eh, webbsajt som innehåller både POP-filer och, och databastabell. Det är bara en i det här fallet. Vi kan flytta det från våran webbkursserver till en plats på internet på ett webbhotell där vi vill att våran sida ska leva i det fria. Och eh, Verktygen som vi använder är ni klart bekanta med sen tidigare förhoppningsvis. Eh, vi använder CyberDac eller något annat eh, SFTP-program för att manuellt skicka över filerna med SFTP som vi vill använda oss av. Och vi använder phpMyAdmin Admin för att importera och exportera ut eh, de tabeller som vi är intresserade av. Så från och med nu så kan man surfa till RiktigSite.se och se den här vackra grejen. Det som vi behövde göra för att få det här att flyga var ju som bekant att ändra i databasinställningarna där, den här filen som gör själva kopplingen till databasen. Där är det ju några saker vi behöver ändra på. Vi ska ju inte kontakta localhost på webbkursören längre till exempel och vi har inte användarnamn och lösenord som vi har på webbkursören. utan nu är vi på ett riktigt webbhotell och då är det andra uppgifter som gäller där. Vad det gäller sidan i stort så var det precis som ni anar ingenting som vi behöver ändra på. Bara databasinställningarna. Resten funkar som det är. Det var det som jag hade tänkt att visa. Så gör vi för att flytta en sajt med databastabell till en webbhotell ifrån webbkursservern. Tack för mig!